För några veckor sedan så gjorde jag en vlogg som jag kallade för 5 jobbiga typer av användare på Facebook. Efter det så fick jag lite kommentarer ifrån folk i grupper och på min sida och lite här och där. Där folk gav ytterligare förslag på såna här jobbiga människor. Så att jag tänkte köra en fortsättning. Ytterligare 5 jobbiga typer av användare på Facebook. Nummer 1. De som bara skickar upp statusar eller foton för att visa hur duktiga de är. Alltså, ni borde bilda en egen Facebookgrupp. Facebook för inbördes beundran. Nummer 2. De som gillar precis alla inlägg de ser. Ibland undrar man om de verkligen läser inlägget eller tittar på fotot innan de gillar. Nummer 3. De som aldrig gillar ett inlägg från någon speciell människa. Men sen när inlägget börjar spridas, ja då kan de gilla det och kommentera och tycka till. Alltså, det här är så märkligt. Tycker jag att ett foto är snyggt, då tycker jag att det är snyggt oavsett vem som har delat det. Nummer 4. De som gör allt för att synas på Facebook. Ja, jag menar de här som kanske lägger upp 10 olika foton, de lägger 10 olika statusar, de kommenterar på varenda inlägg de ser, de gillar allt. Alltså, de är med precis överallt. Vad det gäller foton och statusar så kan man ju filtrera bort det här på ett ganska bra sätt nu för tiden. Men, och nummer 5, det är raka motsatsen till den första. Och det är de här som bara skriver om hur dåligt allting är. Ena dagen ont i magen. Andra dagen ont i huvudet. Tredje dagen ont i benet. Fjärde dagen, ja då har man missat bussen. Det är bara negativa inlägg hela tiden. Nej, sånt gillar jag inte heller. Livet kan inte bara vara positivt eller negativt. Vad tycker du? Har du en kommentar, skriv den här nedan. Gillar du videon, klicka tummen upp. Gillar du den inte, klicka tummen ner. Alla reaktioner är positiva.